Välkommen till den här filmen som ska handla om att använda studie i moderna språk. Vi ska titta på engelska, spanska, tyska och franska. Vi börjar med att titta på engelska som är det av de moderna språken som finns som ett eget ämne i studien. Då tittar man på menyn, ämnesmenyn, och där hittar vi då engelska och de tillhörande filmer som finns till det. Här ser vi då ett exempel på en grammatikfilm i studien, och här handlar det om verb. Så det är alltså utmärkt att lära sig om verb på engelska i studien. Vad gäller engelska så finns också alla filmer översatta till engelska. Så att då går man helt enkelt in på byt språk nere i högerkanten på varje film, och sedan så kan man då välja engelska. Vad gäller spanska, tyska och franska så är inte riktigt alla översatta ännu, men vi jobbar hårt på att få till så många som möjligt. Här är ett exempel på användning i engelska. Man kan till exempel titta då på William Shakespeare, och sedan så kan man då titta på texten här, texten på, eller kanske med texten av, och bara lyssna. Så då tar man ett engelskt ämne och dessutom så gör vi det på engelska. Till de flesta av våra filmer så finns det också begrepp. De ligger under filmen och man trycker då på begrepp. Och i det här fallet var det 4 stycken. Här ser vi att de är då också översatta till engelska. Vill du använda vårt quizverktyg så finns här också möjligheten att byta språk. Ett annat sätt att använda just engelska är att man kan byta språk på hela plattformen. Då går man upp här på menyn med kugghjulet, och där så ändrar man språk på hela plattformen till engelska. Tittar vi då på spanska istället så kan man till exempel ta en film om Christopher Columbus och sätta språk till spanska och titta på den där. Eller så gör man någonting lite mer, ännu mer spännande, om man samarbetar lite grann ämnesövergripande, och då kan man titta på alla filmer som handlar om klimatförändringar på just spanska. Ja, det var 2 exempel på spanska. Det finns naturligtvis mycket mer, men det var 2 stycken tips. Vi går vidare till tyska. Och här har jag valt en film om valsystemet i Tyskland. Så kan man lära sig lite om tysk realia. Och det kan man naturligtvis sätta på tyska språket här också, så att vi får med det. Ett ämnesövergripande tips i tyskan skulle kunna vara att jobba med andra världskriget. Här är det nazisternas väg till makten. Och alla de här filmerna finns då översatta till tyska. Tittar vi lite grann mer på NO-ämnena så kan vi titta på kemins historia. Och då blir det naturligtvis franska och Marie Curie. Då kan man titta på det här. Eller så kan man göra ett ämnesövergripande samarbete mellan franska och NO. För alla filmer om solsystemet och planeterna och sånt finns översatta till franska. Ja, det var ett litet smak på vad man kan tänkas göra inom moderna språk. Hitta på själv och testa dig fram. Så lycka till!